på lördag 6 juni så är det Sveriges nationaldag och då ska vi förstås hissa den svenska flaggan. Ja, det är klart att den måste gå i topp då. Men varför den 6 juni av alla dagar? Jo, men datumet har ju förstås en historisk bakgrund. Dels så valdes Gustav Vasa till kung på 1500-talet. Och 1809 så får Sverige en ny författning. Men nationaldagen kommer väl mycket senare än så? Ja, men det är först på 1890-talet man börjar prata om att Sverige borde ha en nationaldag. Både Norge och Danmark har ju en. Ja, vi kan ju inte vara sämre än dem. Ja, eller hur? Midsommardagen och 6 november var dagar som man diskuterade som lämpliga. Men samtidigt som man höll på att prata om det här så ställde Arthur Hazelius, Skansens grundare, till med ett stort event här på Skansen. Det kallas för Vårfesten. Den har jag hört talas om. Ja, men det var väl där de höll på att klä ut sig till massa historiska kungar och lekte sjöslag och annat. Ja, precis. Och den festen avslutades 6 juni på Gustavsdagen och kallades för en nationalfest. Och det blev en slags inofficiell nationaldag som återkom år efter år. Fast nationaldag på riktigt, ja, det fick vi ju inte förrän nästan 100 år senare. Nej, inte officiellt, men svenska flaggans dag instiftas 1916 och firas fram till 1983 när man faktiskt utropar Sveriges nationaldag.